Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse. Kullar i solen ligger några lustiga hus. Vi ska titta närmare på dem. Vem bor till exempel i den här stubben? Han kanske inte har vaknat ännu. Jo, där nere i backen kommer han. Det är lille Skutt. Det här var ett konstigt hus. Vi ska kika in genom ett fönster så kan vi kanske se sköldpaddan Skalman som bor här. Han är väldigt fiffig och uppfinner saker. Han har till exempel uppfunnit en rullgardin som åker ner av sig själv när någon kikar in. Det här då? Vad är det för någonting? Ser ut som ett riktigt björnide det här huset. Ja visst, här bor han ju. Och här har vi honom, Bamse. Han börjar dagen med en burk honung. Och det är inte vilken honung som helst inte. För när han har ätit av den så blir han världens starkaste björn. Varje morgon klockan 8 så tittar Bamse i sin kikare upp mot en höjd. Där bor hans gamla farmor med sin svarta katt som heter Jansson. Det är hon som lagar den märkliga honungen. Hon vet att Bamse tittar precis klockan 8 och precis klockan 8 så vinkar hon åt honom. En dag, när lille Skutt hoppar vägen fram, så börjar det att blåsa. Oj, vad det är lätt att ta långa skutt i medvinden. Det här var ett jätteskutt. Det varar visst hur länge som helst. Men oj, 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 det är full storm nu. Och lille Skutt, han blåser iväg högt över marken. Jag vill komma ner, hojtar han. Jag vill komma ner. Men vad är det? En av Skalmans uppfinningar. Och Skutt dras in i huset med den. Som tur att du har uppfunnit den här. Men hur kunde du veta att den skulle behövas, undrar Skutt. Det visste jag inte, säger Skalman. Först uppfinner jag och sen ser jag om det går att använda. Har du väckarklockan innanför skalet, säger Skutt. Det är ingen väckarklocka, säger Skalman. Det är en mat- och sovareklocka, min bästa uppfinning. Och nu är det dags att sova frukost.
Och när stormen är över så hoppar lille Skutt vidare. Bamse står och tittar i sin kikare. Vad ser du på? Undrar Skutt. Ett stort fartyg har gått på grund under stormen. Det står hårt på vid de farliga klipporna. Kom Skutt, vi måste hjälpa dem. Många har samlat vid stranden och ser på det nödställda fartyget. Det kommer att slå sönder och sjunka, säger en. Passagerarna kan väl ta sig i land i livbåtar, menar en annan. De klarar sig inte mellan klipporna, säger en tredje. Då kan ingen båt gå ut och hjälpa dem heller, säger en fjärde. Fartyget måste lyftas av grundet, säger Bamse. Det kan ingen göra, säger alla. Jag ska försöka, säger Bamse. Och då skrattar de åt honom. Alla vet att han är stark, men att lyfta en hel atlantångare, nej, det är omöjligt. Men Bamse bryr sig inte om att de skrattar. Skynda dig till Skalman och hämta fyrverkeriraketer, säger han till Skutt. Och Skutt, han skyndar sig, fast han då rakt inte förstår vad Bamse ska ha raketerna till. Och här är Skalman på väg med raketerna. Lille Skutt försöker att skynda på honom, men Skalman tycker inte om att jäkta. Och plötsligt... dags att sova lunch. Och genast somnar Skalman. Lille Skutt, han hoppar upp och ner och tjattrar och försöker väcka honom. Men när Skalman sover, då sover han som en stock. Och lille Skutt får själv dra kärran med raketerna. Under tiden gungar den stora båten mer och mer och kommer snart att slå sönder mot klippan. Kommer de inte snart med raketerna, tänker Bamse. Jo, där kommer Skutt. Här klarar han aldrig. Ingen kan det, säger alla. Men Bamse, han kan. Vad ska du här och göra, frågar kaptenen. Lyfta loss fartyget, säger Bamse. Är du tokig? Ingen kan lyfta en atlantångare. Ja, man kan försöka, säger Bamse och hoppar ner på grundet. Bamse tar tag i fartyget. Åh, hej! Nej, man måste visst använda båda händerna. Men det går ändå inte. Där ser du, ropar kaptenen. Jag sa ju att du inte kunde. Ja, vad var det vi sa, säger alla på stranden. Om jag fick lite av farmors honung så blev jag starkare, tänker Bamse. Och ropar till Skutt på stranden. Och nu är Skutt på väg för att hämta honung. Det är jobbigt att vara snabbare än alla andra, för jämt får han springa ärende om det är bråttom.
hoppar in i Bamses hus. Men hur han än letar och letar och letar så kan han inte hitta någon honung. Ja, den är slut. Ett sånt elände. Bamser håller emot av alla krafter för att inte fartyget ska välta. Men om han inte får honungen snart så klarar han det inte. Vad ska Skutt göra? Han letar en gång till. Men någon honung finns där inte. Det finns bara en sak att göra, att springa den långa vägen upp till Bamses farmor. I sitt kök håller gamla farmor just på med att laga till sin märkliga honung. Och katten Jansson hjälper henne. Han hämtar burkar. Lilla husmusen tycker om att retas med katten och skjuter iväg en kork med hjälp av gaffeln. Katten Jansson samlar ihop burkarna igen och så får farmor dem. Då kommer Skutt inhoppande och berättar om den stora båten och att Bamse behöver honung. Ja, jag håller just på att laga ny. Ska se om det här räcker till en liten burk åtminstone. Men ja, det gör det nog, säger gamla farmor. Varsågod. Skynda dig nu, lille Skutt. Och Skutt skyndar sig. Och han skyndar sig till och med så mycket att han... Oj! Tappar burken! Och nu gäller det att vara snabbare än någonsin. Bamse orkar inte hålla fartyget så länge till. Skutt måste skynda sig, tänker han. Och då kommer Skutt. Och han skickar iväg honungsburken med en raket. Fint, tänker Bamse. Men raketen missar och hamnar i vattnet. Bamse doppar ner huvudet och tittar. Som tur att den inte hamnade djupare. Här kan han ju ta upp den. Och så äter han gamla farmors honung. Den verkar med detsamma. Och nu... Oj, Bamse lyfter hela den stora båten. Hurra för Bamse, han är världens starkaste björn, ropar folket på stranden. Och världens snällaste björn, säger Skutt. Jag ska se till att du får medalj och fin belöning, säger kaptenen. Ah, det behövs inte. Det var bara roligt att kunna hjälpa lite, säger Bamse. Skutt skickar ut en raket med en annan raket till honom. Bamse binder fast den på sig och skjuter sig i land.
Att du är duktig, Bamse, säger lille Skutt. Det är du också, säger Bamse. Om inte du hade sprungit efter raketer och honung så hade jag aldrig klarat det här. Ja, jag är faktiskt lite trött i benen efter allt springande, säger Skutt. Ja, du ska inte behöva springa mer idag, säger Bamse. Vaknat. Ja, det var skönt att sova lunch, säger Skalman. Ska vi köra ner raketerna till stranden nu? Nej, nu går vi och hälsar på gamla farmor. Hon blir så glad då, säger Bamse. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse. När Bamse som vanligt har tittat i kikaren upp till gamla farmors hus. Och hon och katten har vinkat till honom. Så vänder han kikaren ner mot skogen. Där bor vargen. Men varför i all sin dar binder han en trasa framför ansiktet? Det var väl konstigt. Bamse måste titta igen. Nu är han borta. Nej, där är han. Han kör iväg med sin bil. Mycket konstigt att ha en trasa framför ansiktet, tänker Bamse. Men behöver ju inte jag bli mom. Han går in och räknar sina burkar med den märkliga honungen som farmor lagar. Och som gör Bamse så stark. 14 burkar har han. Det är ganska mycket. Men så äter han också minst 3 burkar varje dag. Och det som blir kvar i burken, det ger han till sitt tama bi. Bzzz, surrar biet. Man har det väl bra som inte behöver samla honung själv utan får den serverad. Lille Skutt arbetar i sitt morotsland. När en bil far förbi med väldig fart. Vad nu då? Det är glasspingis som är ledsen. Varför gråter du, undrar Skutt? Någon har tagit min glasskiosk och kört iväg med den i sin bil, snyftar pingis. Då var det han som for förbi så fort. Var inte ledsen, jag ska tala med Bamse. Han kan nog hjälpa dig, tröstar Skutt. Det var vargen, för jag såg hur han maskerade sig, säger Bamse när Skutt har berättat om den stulna glasskiosken. Hur ska vi få tag i honom som har en så snabb bil? Vi har ju ingen bil alls. Skalman håller visst på med något som man ska kunna åka i. Och så går de till Skalman. Är den färdig snart, undrar Bamse. Den är färdig nu, säger Skalman.
Med det här skrället kan vi aldrig hinna ifatt vargen. Jag såg hur fort hans resebil åkte sig i skutt. Ja, jag vet inte hur fort den här kärran går, för jag har aldrig provat den, säger Skalman. Jag ska dra igång den så får vi se. Den är lite trög. Du som är stark, Bamse, kan väl försöka. Hoppa i nu, så kör vi. Den går bakåt, säger Bamse. Den tar sats, säger Skalman. Den går lite ryckigt, tycker Bamse. Bara nu innan den blir varm, säger Skalman. Kan den gå så fort, undrar Skutt. Det är en jetbil, säger Skalman. Under tiden far vargen glad iväg med glasskiosken som han tagit. Nu ska jag ta mig en glasspinne, tänker han. En med choklad på. Men, vad är det för bil som kommer där? Bamse, såklart. Aldrig kan man hitta på några rackartyg utan att han kommer att förstöra det. Det går lite långsamt upp för kullarna för vargen. Men med Skalmans bil går det undan. Vargen har kommit till en färja och hoppas att den ska gå innan Skalmans bil hinner ombord. Ja, nu lägger den ut och ännu syns de inte flina vargen. När Skalmans bil kommer så är färjan långt ute. Bamse och Skutt och Skalman ropar och vinkar, men färjan är för långt ute för att någon ska höra dem. Jag ska se när nästa färja går, säger Bamse.
Det dröjer mer än 3 timmar. Stackars glasspingis. Nu kan de inte hämta tillbaka hans kiosk. Men Skalman, du kör ju ner i vattnet, ropar Skutt. Och jag höll på att glömma den vattentäta huven, säger Skalman. Den här bilen går lika bra ner i vattnet. Fiskarna tittar förvånat på dem. De har aldrig sett någon bil förut. Det var just ett snyggt ställe att få motorstopp på. Med en flaska luft går Skalman ut och tittar på motorn. Hoppas nu att han kan hitta felet. En nyfiken liten fisk simmar in under hans skal. Oj, vad det kittlar. Det är en sjöstjärna som har fastnat i motorn. När Skalman har tagit bort den så går bilen igen. Vargen har stannat igen. Nu ska jag väl få äta glass i fred, tänker han. Men nej, där kommer Skalmans bil. Nu ska jag stoppa dem i alla fall, tänker vargen. Han lägger dynamit för bron och tänder på. Vargen skrattar. Ni kan inte ta mig, ni får inte glassen. Vänta bara, säger Skalman. Om bilen tar sats så kommer vi nog över. Men låt bli, säger Bamse. Du förstår väl att bilen inte kan hoppa över avgrunden. Inte hoppa, säger Skalman. Men flyga. Bamse kopplar glasskiosken till bilen, men när de ska flyga tillbaka så upptäcker Skalman att bensinen är slut. Inte en droppe kvar. Ingen fara, säger Bamse, den där höga granen ska hjälpa oss tillbaka. Tur att han tog honung med sig. Han har ätit av gamla farmors märkliga honung, så blir han världens starkaste björn. Och så bär han över bilen till andra sidan. Bamse går tillbaka till vargen och säger, kom fram. Egentligen borde det ha ett kokstryk, men jag slåss aldrig. Kom så ska jag bära din bil tillbaka också. Om ni förlåter mig att jag var dum så ska jag boxera er hem, säger vargen.
Bra, säger Bamse. Då är vi vänner och glömmer det här. Så här glad blir glasspingis när han får tillbaka sin kiosk. Bamse och Skutt och Skalman får varsin stor glass som tack för hjälpen. Och Vargen, han får en han också för att han boxerade hem dem. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse. Och Bamse kikar som vanligt upp mot huset där gamla farmor bor. Hon som lagar den märkliga honungen, du vet. Men ingen farmor syns till. Fönster och dörrar är stängda. Klockan är nog inte 8 ännu, tänker Bamse. Den slog 8. Tänk om det har hänt farmor något. Hon kanske är sjuk. Bamse skyndar sig till hennes hus och knackar på. Farmor tittar ut genom ett fönster. Jaså, det är du, Bamse, säger hon. Då ska jag öppna. Jag hörde i radio att ett lejon har rymt från cirkus. Det hade just kommit från Afrika. Och det är nog ett vilt och farligt lejon, säger farmor. Jag vågar inte gå ut förrän det har blivit infångat. Men Kisse, vad är det? Och vart tog du vägen, säger farmor. Varför gömmer du dig i kaffepannan, frågar Bamse. Är lejonet i matkällaren? Då ska jag gå ut och hämta det, säger Bamse och äter en burk honung. Var försiktig, Bamse lilla, varnar farmor. Ingen fara, säger Bamse. Du vet ju att när jag har ätit av din honung så blir jag världens starkaste björn. Bamse lägger örat till källardörren och lyssnar. Jo, det hörs konstiga ljud där inne. Ljudet kommer från en tunna. Bamse tittar ner i tunnan. Och så börjar han att skratta. För det är bara husmusen som sitter och knaprar på en ost. Men det ekar väldigt i tunnan. Hör bara.
lille Skutt sitter framför tvn med en stor härlig morot. Han ska se på Aktuellt. Nu får han höra om lejonet som har rymt. Oj, vad han blir rädd. Så där ja. Nu har han satt möbler för dörren och spikat för fönstren. Så nu kan inte ens ett lejon komma in. Skalman är ute och provar sin nya uppfinning, den självgående skottkärran. Då får han höra om det förrymda lejonet. Men han behöver inte vara rädd. Han drar bara in huvud och armar och ben i sitt hårda skal. Alexander Anka är den första som får syn på lejonet. Lejonet sitter på Skalman. Lejonet äter upp Skalman, tjattrar han. Nu känner Bamse sig stark nog att fånga ett lejon. Men det är ju bara en liten lejonunge. Verkligen inte mycket att bli rädd för. Bamse tar hem lejonet och kallar honom för Leo. Du är väl hungrig din lilla stackare, säger han och räcker fram honung. Men det vill Leo inte ha. En smörgås då? Inte det heller. Morötter då? Nej. Då kommer Bamse ihåg att Leo bara är en unge. Du vill förstås ha mjölk, säger han. Och det vill Leo. Efter maten blir Leo sömnig. Bamse bäddar åt honom i en korg som han ställer bredvid sin egen säng. Bamses tama bi Surre sover i en tändsticksask. Godnatt Surre, godnatt Leo, säger Bamse och släcker ljuset. Vill du inte sova i korgen? Vill du sova hos mig? Nå, då får du väl det då, säger Bamse. Och så somnar de, alla tre. Nästa morgon säger Bamse att han ska hjälpa Leo att komma tillbaka till cirkus. Men då börjar Leo att gråta. Vill du inte tillbaka dit, frågar Bamse. Vill du stanna hos mig? Då får du det. Och se vad Leo blir glad då.
ska Bamse gå och visa Leo för sin farmor. Och gissa om alla tittar när han kommer med ett lejon precis som om det hade varit en hund. Farmor tycker att det är ett mycket sött litet lejon. Men katten Jansson tittar först misstänksamt på Leo. Men snart är de goda vänner. Husmusen brukar retas med katten. Nu drar han den i svansen. Men när han ska dra i svansen en gång till så har katten och Leo bytt plats. Stackars husmusen. Han vågar nog inte retas på länge. Farmor sticker köttbullar. Näst efter honung så är farmors köttbullar det bästa som Bamse vet. Leo tycker också att det luktar gott. Katten tycker bättre om fisk. Men det gör inte Leo. Han sätter sig först av alla vid bordet. Och när farmor kommer för att duka bordet så är köttbullarna borta. Hon tittar på Leo och förstår vart de har tagit vägen. Roligt att du tycker om dem, säger hon. Jag gör gärna nya. Nu orkar du väl inga fler? Men visst orkar Leo. Han äter 108 köttbullar. Det är nog världsrekord. Han är så mätt att han inte kan gå utan får vila i kattens korg. Och när de ska gå hem så måste Bamse bära honom. En dag knackade på lille Skutts dörr. Det är en stor gorilla och en vakt från cirkus. De är ute och letar efter Leo. Vakten tittar överallt hos Skutt. Men där är ju Leo inte. Men när de har gått så tänker Skutt: jag måste skynda mig och varna Bamse, för Leo vill ju inte tillbaka till cirkus. Han har just varnat Bamse när det knackar på dörren. Nu kommer de för att hämta Leo, säger Skutt. Så, gråt inte Leo lilla. Jag ska inte låta dem ta dig, tröstar Bamse. Han öppnar dörren. Vi vill komma in och se om ni gömmer ett lejon, säger vakten. Här kommer ingen in och snokar, säger Bamse. Akta dig din stora dröm, jag är världens starkaste björn. Vakten gömmer sig bakom trädet där borta.
Han tänker nog vänta tills du går ut med Leo, säger Skott. Vi måste lura iväg honom på något sätt, säger Bamse. Nu vet jag. Jag har några av farmors gamla kläder. Vi sätter dem på Leo. Nu kan du nog ta dig förbi vakten, säger Bamse. Gå till Skalman och vänta på mig. Bamse går fram till vakten och säger: förlåt att jag var ovänlig förut. Ni får leta igenom mitt hus nu. Vakten letar och letar, men han hittar förstås inget lejon. Där lurar jag honom allt, tänkte Bamse när vakten har gått. Nu är alla hos Skalman. Han har många böcker och Leo tittar igen. Plötsligt börjar han gråta igen. Vad är det nu då? Undrar Bamse. Leo pekar på en bild. Det här är vilda lejon i Afrika. Det är väl inget att gråta för, säger Bamse. Han är kanske fångad där och längtar tillbaka till sin mamma och pappa, säger Skalman. Stackars liten. Då får vi väl hjälpa dig att komma hem igen, säger Bamse. Men hur ska vi ta oss till Afrika? Skalman tar fram ritningar till en massa uppfinningar som han har gjort. Vi kan bygga den här luftballongen, säger han. Och de sätter genast igång med att bygga. Och vad som händer på färden till Afrika, det ska du få veta nästa gång. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse kommer. Bamse. Bamse och hans vänner håller på att bygga en luftballong som Skalman har konstruerat. I den ska de flyga till Afrika med lejonungen Leo. Du kommer kanske ihåg att Leo rymde från cirkus för att han längtade hem till sin mamma och pappa i Afrika. Nu är ballongen färdig. Och katten Jansson vill också följa med. Nej, vi är så många redan, säger Bamse. Och någon måste ju stanna hemma hos farmor. En ballongfärbror. Då ska jag skaffa en egen ballong, tänker katten. Titta! Titta på katten, ropar lille Skutt. Jag vill ner! Jag vill ner, jamar katten. Vill du ner, säger jag. Kråkekrax. Det är lätt att ordna.
Och så ordnar han det. Jag tror också att någon måste stanna hemma hos farmor. Och att någon är jag, tänker katten. Och så vinkar han och farmor adjöt i ballongen. Titta där, säger lilla Skutt. Vilka höga berg. Ska vi över dem? Bergen där borta, säger Skalman. Ja, de ska vi över. Hur styr man en sån här ballong, undrar Bamse. Innan Skalman hinner svara så ringer hans mat- och sovklocka. Dags att sova frukost. Skalman somnar bums och nu vet de inte hur de ska styra. Oj, oj, oj! Hjälp, hjälp! Vi krockar med berget, skriker Lille Skutt. Men ballongen har automatisk styrning. Skalman är allt bra fiffig. Men oj vad han skrämde sina vänner. Nu är vi i Afrika, säger Skalman. För där är några av Egyptens pyramider. De är jordens största byggnader och nästan 5000 år gamla. Men hallå där uppe. Sluta med det där tokstolle. Ballongen kan ju spricka. De hamnar på toppen av den största pyramiden. Bamse hoppar ner. Men Lille Skutt och Leo tycker att det ser otäckt högt ut. Det är inte farligt, säger Skalman. Ni får åka kälke på mig. Hur ska de nu komma vidare utan ballong då? Vi frågar om vi får låna en kamel, säger Bamse. Och det får de. Solen i öknen bränner het. Åh, vad jag är törstig, flämtar Bamse. Vi stannar och dricker, säger Skalman. En bra idé, tycker Bamse, men här finns väl inget att dricka. Du glömmer att jag har det mesta inne i mitt skal, säger Skalman. Och tar fram en vattenslang. Skalman vattnar så växer det upp en oas. Och där vilar de i skuggan och sover ända tills det blir natt. Då upptäcker Skutt att kamelen är borta. De letar överallt, men den har sprungit hem. Och de får fortsätta genom öknen till fots.
Nästa morgon har de lämnat öknen. Men här ser man ju inte annat än en gräslig massa gräs, säger Bamse. Jag ska klättra upp i det där trädet och spana. Hoppsan, det var inget träd. Skalman har råkat sätta sig på ett strutsägg. In i djungeln. Vad är det? Leo är hemma hos sin mamma och pappa igen. Och nu är Bamse och Lille Skutt och Skalman på hemväg. Akta oss, säger Lille Skutt. Där kommer en arg buffeltjur. Jag tog med lite av din farmors honung som du blir så stark av, säger Skalman till Bamse. Snopet för dig, va? Att stöta ihop med världens starkaste björn, skrattar Bamse. Kommer till en flod. Hur ska de komma över den? Vi ro på stockarna där, säger Bamse. Och så gör de det. Vad det är som är på tok, säger Bamse. Vi kanske kan hjälpa dig. Elefantungens mamma har ramlat i en fälla. Det är dumma jägare som har varit framme, säger Bamse. Men var inte ledsen. Jag har lite kvar av farmors honung och jag ska dra upp din mamma ur gropen. Nej, skriker elefantmamman. Man kan inte lyfta en elefant i snaben, den är för ömtålig. Det var synd, säger Bamse. Då får jag hoppa ner och kasta upp dig.
Men hur ska Bamse själv komma upp? Elefantmamman sträcker ner snaben, men den når inte ända ner. Ja, jag får nog stanna här, säger Bamse. Lugn, bara lugn, säger Skalman. Jag har ett rep i skalet. Det firar jag ner till dig och sen drar vi upp det. Som tack för hjälpen får de rida på elefanterna. Sedan seglar de nerför Nilen tills de kommer till pyramiderna, där de lämnade den trasiga ballongen. Jag har några verktyg på mig, säger Skalman. Med dem kan vi säkert laga ballongen. Och när de har gjort det så flyger de hem igen. Bamse kommer. Bamse kommer. En vacker sommardag lyser solen varm över de små husen på kullarna. Men det är ingen hemma. Bamse är inte i sitt ide. Lilla Skutt är inte i sin stubbe. Skalman är inte i sitt hus. Och alla dörrar och fönster är stängda hos gamla farmor. Där är bara husmusen hemma och han har bjudit några vänner till sig. Medan katten Jansson är borta så dansar mössen på bordet. Men var är Bamse och alla de andra? Här ser du dem. De är på väg till station för att åka till Badköping. Nu är de framme vid station. Bamse löser biljett. Och så kliver de på tåget. Här kikar en fram som tänker åka tåg utan att lösa biljett. Det är vargen.
tog katten vägen? Åh, vad alla är ledsna. De tror att de aldrig mer ska få se katten. Men titta i fönstret, där kommer han minsann. Håll dig lugn nu under resten av resan, förmanar farmor. Och katten har rakt ingen lust att titta ut genom fönstret igen. Nu är vi framme i Badköping, säger farmor. Men vad nu då? Tåget for förbi station. Har lokföraren blivit snurrig, säger Bamse. Jag måste gå och se efter. Det är ju vargen som kör. Stanna genast, ropar Bamse. Jag kan inte, säger vargen. Vet inte hur man gör. Jag ska komma över och hjälpa dig, säger Bamse. Jag kan inte heller stanna. Bamse rusar tillbaka till kupén. Jag måste ha lite av farmors honung, sen ska jag stanna tåget på mitt sätt, säger han. Men Bamse får skynda sig, för här tar skenorna slut. Och snart är tåget framme vid avgrunden. Tur att man är världens starkaste björn, säger Bamse. Han äter lite mer honung och drar sen tåget tillbaka till Badköping. Nu är de framme i Badköping. Gamla farmor är spänstig och hoppar först i vattnet. Sen är det Skalmans tur. Och så lilla Skutt. Bottnar man här, frågar han en hund. Ja då, säger hunden. Och lilla Skutt hoppar i. Lurades, men bottnar inte alls, grälar han. Konstigt, säger hunden. Jag bottnar i alla fall. Katten Jansson sticker tassen i vattnet. Usch, det är ju vått. Men titta, där simmar fiskar. Fisk som är så gott. Man kan kanske mäta med svansen. Vilken otur. Han får försöka en gång till. Farmor tröstar katten. Och Bamse bjuder honom på glass. Och när han sen får åka båt på Skalman så blir han glad igen. Bamse och lilla Skutt gör en sandborg. Se på vargen, säger lilla Skutt. Vad han skryter och gör sig till för de där flickorna. Ingen simmar så bra som jag, skrävlar vargen. Ska du och jag simma i kapp, frågar någon. Det är Skalman.
Och det var det löjligaste jag har hört, säger vargen. Förstår du inte att du blir utskrattad? Vi simmar i kapp till kvasten och tillbaka igen så får vi se vem som blir utskrattad, säger Skalman. Men vad har det tagit åt Skalman? Han kan väl inte simma fort, säger Bamse. Vargen startar i världsmästarfart. Skalman tar det lite lugnare. Nu går det inte så fort för vargen längre. Är du trött, säger Skalman. Det är inte jag. Knopet för vargen att bli boxerad i mål. Här ser du hur Skalman tar sig åt. Mycket enkelt, säger han. Jag har en utombordsmotor inombords. Bamse och Lilla Skutt fortsätter att bygga på sandborgen när de plötsligt hör förskräckta rop. Stopp där, säger Bamse. Är det du som skrämmer alla? Jag måste ta reda på vad de är så rädda för, tänker Bamse. Det är ett sjöodjur, säger Bamse. Vad ska vi göra med det? Då ringer Skalmans mat- och sovklocka. Dags att äta lunch. Och inga sjöodjur i världen bekymrar Skalman när det är tid för mat. Ingen vågar bada så länge sjöodjuret är kvar, säger Lilla Skutt. Jag ska äta lite av farmors honung, sen ska jag skrämma iväg honom, säger Bamse. Honungen är slut, jag åt upp alltihopa på tåget. Den kanske verkar ännu, säger Lilla Skutt. Ja, jag ska pröva min styrka på den här stenen. Åh, hej! Åh, hej! Den har slutat att verka. Men hör du, Skalman, du brukar ha en tub honung innanför skalet. Då ringer klockan igen. Dags att sova lunch. Och när Skalman sover, ja, då vet man ju att ingenting kan väcka honom. Honung eller inte honung, jag måste ordna så att vi kan bada igen, säger Bamse. Ska Bamse klara det här? Oh,
De är borta. Både sjödjuret och Bamse är borta. Nu vaknar Skalman. Varför gråter ni, frågar han. Sjödjuret har ätit upp Bamse, snyftar lilla Skutt. Inte, säger Skalman. Där är de ju. Behöver inte vara rädda, säger Bamse. Han blev arg för att alla sprang sin väg när han kom och ville ha sällskap. Jag bjöd honom på glass och nu är vi goda vänner. Hurra för Bamse, nu kan vi bada igen. Det är skojigt att rida på ett sjödjur, det tycker de allihopa. Lilla Skutt och katten Jansson, Skalman och gamla farmor. Och så slutar det här äventyret också lyckligt, tack vare Bamse, som inte bara är världens starkaste björn, han är världens snällaste björn också. Bamse kommer. Bamse kommer. Titta, det snöar, säger Bamse förtjust till sig själv. Hurra, det snöar, säger lilla Skutt. Vi åker i den här backen, säger Bamse. Det kan vi nog inte, den är för brant, säger lilla Skutt. Man kan alltid försöka, säger Bamse. Ja, då försöker jag helst på min kälke, säger Lilla Skutt, och hämtar den. Akta dig för stenen, ropar Lilla Skutt. Titta, Bamse, där är en som kan ordna för sig. Undrar hur ska man klara stenen? Vad är det, lilla Skutt? Lugna dig några hektar och berätta, säger Bamse. Jag ska vara med i kaninernas ishockeylag. Vi ska spela mot vargarna. Mot vargarna? Hur ska det gå? Undrar Bamse. Jag måste gå hem och äta lite farmors honung för att jag blir världens starkaste björn. Om jag känner vargarna rätt så kommer det att behövas.
Nu är det klart för den stora ishockeymatchen. Det går ju fint, tycker Skalman. Det är inte slut ännu, säger Bamse. Titta på vargarna. De håller på att hitta på något rackartyg. Lilla Skutt ensam kvar. Alla de andra kaninerna är skadade. Vi måste få sätta in några reserver i vårt lag, säger han. Sätt in så många ni vill, om det är någon som vågar. Han tror inte att någon vågar spela mot dem, säger Lilla Skutt till Bamse och Skalman. Men visst vågar Bamse. Och visst vågar Skalman. Det är vargarna som inte vågar vara med längre. De tar av sig skridskorna och springer därifrån. Vi vann, säger Bamse, hur enkelt som helst. Någon med trumpet tänker visst åka i stora backen. Vem är det? Man kan inte se härifrån, det är för långt bort, säger Bamse. Oj, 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 så han drömlar iväg, säger Lilla Skutt. Stackarn, han krockade med ett träd. Det är trumpeten som sticker ut, säger Bamse. Konstigt, va? En trumpet som rör sig. Jag måste gräva fram den som sitter där inne, säger Bamse. Det var två stycken inne i snöbollen. Vad är ni för några, undrar Bamse. Jag är leksakselefanten Pelefant. Och han där uppe är min vän Pip. Det är inget vidare på att åka skidor, säger Bamse. Det är jag visst, säger Pelefant. Jag är världsbäst på att åka skidor. Jag är världsbäst på allting, fast jag skryter aldrig med det. Men de här skidorna är inte bra. De är såna där som går åt varsitt håll.
Hej Svejs, nu går vi upp på fjället och tittar på utsikten. Var försiktiga, ropar Bamse efter dem. Där är ofta ruskiga snöstormar så här års. Jag som är så jätteduktig är inte rädd för någonting, säger Pelefant. Det där är allt en riktig tokstolle, säger Bamse. Hoppas att det inte går galet för dem. Bamse bjuder sina vänner på saft och frukt för att fira ishockeysegern. Undrar hur det går för Pelefant och Pip uppe på fjället, säger han. Jag ser dem i min kikare. Vädret är fint så det är nog ingen fara, säger Bamse. Nu tycker jag vi vänder, säger Pip. Snön är så djup här. Du behöver inte vara rädd när du är tillsammans med mig, säger Pelefant. Jag ska trumpeta en glad melodi så känner du dig modigare. Hör på Pelefant, han trumpetar så det hörs ända hit, säger Bamse. Det borde han inte göra, säger Skalman. Sådana där kraftiga ljud kan framkalla snöras. De följde med ner i avgrundsdalen, säger Bamse. Ingen har någonsin kunnat ta sig dit. Nej, där är ruskiga stup på alla sidor, säger Lilla Skutt. Men vi måste ändå försöka hjälpa dem, säger Bamse. Vi måste upp här för att komma till avgrundsdalen. Kan du hoppa upp och fästa repet på klippan där, säger Bamse till Lilla Skutt. Han ska försöka, säger Lilla Skutt. Nu har Lilla Skutt bundit fast repet och Bamse kan klättra upp. Då gör Lilla Skutt en ruskig upptäckt. Repet håller på att brista. Klättra fortare, ropar han till Bamse. De klättrar tillbaka till stället där de var förut. Vi kan inte komma över här, säger Bamse. Stackars Pelefant och stackars Pip. Då är det slut med dem, säger Lilla Skutt. Ingalunda lej, säger Bamse. Du glömmer visst att jag är världens starkaste björn när jag har ätit av farmors dunderhonung. Tänker du hugga bort hela berget, undrar Lilla Skutt. Nej, säger Bamse, jag hugger mig igenom det.
Nu gäller det att hitta Pelefant och Pip. Och det blir inte lätt så mycket snö som här finns. Hör, säger lilla Skutt. Nödsignaler. Här är det, säger Bamse. Där ser du, Pip. Jag klarar mig alltid, säger Pelefant. Tyst din tokstolle, säger Bamse, annars rasar det ner mera snö. Sedan går de hem till farmor för att äta pannkakor med sylt. Tack för att du räddade oss, Bamse, säger Pip. Jag kunde inte ha gjort det bättre själv, säger Pelefant. Och nu ska jag trumpeta din melodi.